Du har tidigare sagt att barn inte är drivande i smittspridningen och att de sällan blir allvarligt sjuka. Men nu kommer rapporter från Lund om att barnintensiven är full. Vi hör läkare som larmar om att det är många fler barn och yngre som har drabbats nu jämfört med i våras. Stämmer det och vad har ni i så fall dragit för slutsatser av det? Det finns nog fler i statistiken, bland nu har jag inte den framför mig, men som jag minns den så finns det fler i statistiken. Sen måste man ju då, det är ju, här är ju inte liksom plus eller minus barn eller inte, utan det är ju en skala från de riktigt yngsta barnen till när man kommer upp i tonåren och blir vuxen. Och det är ju så förstås att ju äldre man blir, ju större risk är det att man blir sjuk. Men det är ju fortfarande så att det är väldigt, väldigt sällsynt på helheten att man blir allvarligt sjuk. Och det finns väldigt få fall överhuvudtaget där. Sen har vi ju, framförallt i Skåne tror jag, en betydligt större smittspridning i samhället än vad vi hade i våras. Och det betyder ju förstås att även fler barn drabbas. Vi testar också betydligt fler barn än vad vi gjorde i våras. I våras testas ju i princip inga barn alls. Så att fler barn syns nu, det tycker jag inte är egendomligt. Och det betyder ju inte på något som helst sätt att sjukdomen har ändrat karaktär.